Hej allihopa, Nina heter jag och de närmaste veckorna så kommer jag att köra en rallylydnadsvlogg med er. Det ska bli jättekul tycker jag. Jag brinner ju verkligen för rallylydnad. Det är en fantastiskt rolig hundsport som passar i stort sett alla hundar och i stort sett alla förare. Vi kommer att gå igenom nybörjarklassens skyltar. De är 33 stycken. Lite grann vad man ska tänka på när man tränar in dem. Hur man ska sätta fötterna, hur man ska hantera kopplet och lite tips och tricks sådär. Vi kommer även att prata lite grann om man vill tävla med rallylydnad. Vad man ska tänka på i så fall. Och lite också om varför rallylydnad är en sån bra friskvård. För det behöver inte vara att man vill tävla med sin hund. Man kanske vill hålla på med rally och träna ändå. Och det är väldigt bra för alla hundar att hålla igång både kropp och knopp. För er som inte vet vem jag är så har jag tävlat och tränat rallylydnad i ganska många år nu. Jag har tävlat SM de senaste 4 åren tillsammans med Bindi här. Och 2016 så vann vi till och med. Fantastiskt rolig upplevelse såklart. Helt magiskt. Jag har 3 hundar, 3 golden retrievers. Det är Bindi som ligger här och sover, myser med mig. Sen är det Ebba som ligger här nere. Och så är det lilla Lycka som ligger där uppe. Sover också. Jag håller på med lite av varje med mina hundar. Så förutom rallylydnad så tävlar vi vanlig lydnad. Heelwork to music. Agility, lite jaktapportering och lite viltspår när andan faller på. Så vi håller på med lite av varje. Jag har haft hund i 25 år nu. Så jag har hunnit testa lite olika hundsporter. Vill hänga på oss och att ni kommer att tycka lika mycket om rallylydnad som jag och mina hundar gör. Ha det bra, hej!